Den högt uppsatta socialdemokratiska politikern och gruppledaren för Socialdemokraterna i Filipstad, Jo-Mark Politan, blev under onsdagen dömd för 2 våldtäkter efter att ha suttit häktad sedan november 2021. Jo-Mark Politan stod åtalad för 7 stycken våldtäkter där han bland annat anklagats för att ha tvingat målsäganden till att ha gruppsex mot hennes vilja och ha förgripit sig på henne vid upprepade tillfällen. Värmlands tingsrätt valde att döma Jo-Mark Politan för våldtäkt vid 2 tillfällen. Våldtäkterna han dömts för ska ha utförts i hemmet och tingsrätten betonar att det är en plats där målsäganden skulle ha känt sig trygg i. Riks tog kontakt med åklagare Rebecka Hellgren som inte är nöjd med domen. Det var väl inte vad jag hade förväntat mig. Jag riskade ju på att han skulle dömas till fängelse i 8 år. Men på grunden också att han skulle dömas för samt påtalade gärningar. Jag behöver tid på mig att gå igenom domen ytterligare för att ta beslut i frågan om överklagande.